Här testkör polisen en Volvo V90 på en testbana i Hällered utanför Borås. För att en bil ska kunna bli en polisbil krävs det att den tar sig igenom polisens hårda och mycket omfattande provkörningstester. Bilarna går igenom 5 olika tester. Det är bromsprov, konbanor, undanmanöver, broms med undanmanöver och simulerad utryckningskörning. Här ser vi utryckningskörningstestet där polisen kommer upp i en topphastighet om 220 km i timmen. Enligt uppgifter från Volvo blev snittbetyget 9,2 av 10 möjliga. Och det är därmed det högsta betyget som Volvo någonsin fått av polisen i den här typen av tester. En Volvo V90 som polisbil innebär att den skiljer sig från en vanlig V90. Den är specialutvecklad och har ett extra kraftigt chassi, har förstärkta bromsar och har all den annan utrustning som polisen kräver. De första V90-polisbilarna kommer att synas på de svenska vägarna redan under nästa år. Bilarna konverteras till polisbilar i en separat Volvo-fabrik i Torslanda. Polisen har valt att inte kommentera Volvos uppgifter.